Så där är vi, jag har kommit fram till kapitel 3 i äventyrsspelet Flux, version någonstans mellan beta 10 och beta 11. Här har vi, som i de andra kapitlen, berättelse att läsa, det ska jag göra strax. Och sen har vi nya kul komponenter att använda spelet. Oh, den här är extra läskig, den kommer vi se mer av sen. Men i den här videon tar jag och mest bara läser lite te. Nej, jag spillde. Kapitel 3. Fluxkristallernas magiska krafter. Jag kan se att kaptenen gjorde rätt som skickade hit er, säger ärkekanslern på Magiska universitetet. Ni sitter i ett rum högt ovanför stadens gator efter att ha fått äta, dricka och vila från era strapatser. Det är svårt att säga hur många våningar som finns i Magiska universitetets torn. Genom fönstret kan ni se stadens murar och ännu längre. Här är jag så högt upp och kan se jättelångt. Ni har svept mig i flödet. Min gissning är att ni snart är en del av det. När kanslern ser er förvånade miner skrattar hon till. Förlåt, jag ska förklara. Har ni någon gång känt att osannolika saker sker och får stora konsekvenser? Att vissa saker liksom händer av en anledning? Det är flödet, flux, som går igenom världen och styr äventyr, det äventyr som kallas livet. Vissa känner det starkare, andra svagare. Ni har dragits in i flödet. Det är bra eftersom det gör att ni har en chans att driva bort den onda trollkaren. Men det är också farligt. Den onda trollkaren måste ha känt av er närvaro och hon letar förmodligen redan efter er. Det betyder att tiden börjar ticka. Ärkekanslern tar fram ett silvermynt och signar det. Det visar krona. Så håller hon upp en fluxkristall. Fluxkristaller är inte bara pengar. Det är en bit av flödet som blivit fångat i fast form. Här har vi fluxkristallen som hon håller upp i handen. Hon knäcker fluxkristallen som genast krossas till ett fint damm och löses upp i luften. Sen pekar hon på silvermyntet på bordet. Det visar nu klave. Med fluxkristaller kan man styra små delar av flödet och ändra någonting som redan har hänt. Det är en oerhört viktig färdighet som ni måste utnyttja i kampen mot den onda trollkaren. Den onda trollkaren känner till fluxkristallernas kraft bättre än någon annan. Hennes mål är att få så många fluxkristaller att ingen annan kan påverka flödet. Om hon lyckas kommer vi att bli som kugghjul i en stor maskin och göra saker enligt hennes vilja. Ingen mer frihet, inga mer äventyr. Därför måste hon stoppas. Ni måste också lära er att känna flödet i och runt omkring er. Då kan ni upptäcka och fånga fluxkristaller direkt när de blir till. Jag ser också att ni inte lärt er behärska besvärjelser. Jag hittar en läromästare som ser till att ni hinner få grunderna i att lära känna flödet och använda besvärjelser. Imorgon måste ni skynda vidare. Svärdsmästaren Karla är en viktig bundsförvant. Jag har något som måste levereras till henne och nu är det mer bråttom än någonsin. Er nästa resa blir till svärdsmästarens akademi. Det var det. Nu ska vi se vad vi mer ska göra och vad det dyker upp för nya regler i kapitel 3.